Gravitationen är en av universums grundlagar som binder hela världen samman. Medlen styr hur himlakroppar ute i rymden är uppbyggda och samspelar med varandra. Infinner det sig här på jorden, men som en alldaglig påminnelse om att höjder är farliga och marken för magnetisk för att lätta från. Gravitation har alltid varit en av de mest grundläggande aspekterna i pusselspel, mer än vi kanske tänker oss. Alla de fallande blocken från Tetris och framåt i gravitation. Generellt vid pjäserna rör sig neråt i förvånansvärt många spel. Och är det tvärtom, som i Puzzle Bobble, slutar det med att lyckat skott utsätta bubblorna för gravitationen. Det är på ett sätt lite lustigt i pusselspel, som annars är väldigt abstrakta i sin natur, ändå håller hårt i gravitation. Jag misstänker att i många fall är det helt omedvetet. Ett spel som däremot var klart medvetet om gravitationen var Meteos, som baserade hela sin design runt hur tyngdkraften påverkar oss. I Meteos möts du av fallande block från himlen. Här är dock inte din uppgift att styra de fallande blocken, utan skifta plats på dem upp och ner när det landat. Först 3 eller fler i rad lättar pjäserna från marken och för allt det bär på uppåt. Om block flyger tillräckligt högt upp för att lämna skärmen elimineras det. Vinkeln med Meteos är ett rymdtema där planeter utgör de olika spelplanerna. Och som är känt för olika himlakroppar har det inte samma tyngdkraft. Så precis som astronauter uppe högre på månen lättar alltså vissa block högre från marken på några av Meteos planeter. Det här är en så enkel men briljant idé, främst för att införa variation. Alla nivåer i Meteos ger olika utmaningar och mål att uppnå. Och om man får blocken att lätta från marken kan i flera fall vara ett eget pussel i sig själv. Oftast krävs att man parar upp flera block så det tillsammans för varandra bort från spelplanen. Något spelet underlättar genom att du kan kasta upp pjäser som har fri luft ovanför sig. Men framförallt genom snabbspolning. En funktion som figurerar i Puzzle League-serien och borde infinna sig i flera pusselspel. Och det är smått briljant i sin enkelhet. Meteos är förvånansvärt genomtänkt att styra, men framförallt varierar det nog att grundkonceptet alla inom är gammalt. Det finns något vagt bekant med Meteos, men när man tittar upp ens design av spelet fyller pusselbitarna på plats. Snillet bakom är Masahiro Sakurai, skapare av Kirby och Super Smash Bros. Det är stora saker som gör sig påminna, som den lekfulla variationen av alla olika spellägen, men också små aspekter som information presenteras, eller hur menyn påminner om Sakurais andra samtida spel. Där har han faktiskt fått hjälp av sin fru Michiko, så det är lite extra personlig prägel. Roligt med menyerna i just Meteos är att det går att flytta runt och modifiera till spelares egen tyck och smak. Fler spel borde tillåta den här graden av valbarhet. Trots att Sakurai annars är bunden till Nintendo är det inte Meteos något varumärke som tillhör dem. År 2003 hoppade Masahiro av andrahandsföretaget HAL eftersom han var trött på att uppfylla normerna och ville göra något nytt. Meteos utvecklade Q Entertainment tillsammans med Tetsuya Mitsuguchi, som agerade producent åt Space Channel 5 och Rest till Dreamcast. Det här spelet, tillsammans med företagets andra pusselspel Luminous, har en klar prägel på samspelet mellan spel och musiken vi hör i dem. Inte lika fundamentalt i Meteos, men influenserna finns helt klart där. Planeterna har olika musikaliska teman som inte uttrycker sig i statisk bakgrundsmusik, utan är något som är dynamiskt formas efter vad spelaren gör. Meteos inramning är bara ett av många finurliga inslag i spelet, något jag ändå vill förstärka. Idén med att besöka olika planeter upplevs fullt ut med den skiftande gravitationen och den varierande musiken. De små planetinvånarna hoppar runt och dansar samtidigt som man spelar, och till och med planeternas block ser helt olika ut. Något som går full cirkel när man i slutet av spelet når planeten Meteos, vars pjäser är de faktiska planetinvånarna. Inramningen gör förvånansvärt mycket för spelet, vilket märks i det efterföljande Disney Meteos Magic, som brukar Disneys varumärken och helt tappar sin kontext. Tillsammans med Meteos Astrobox till telefoner och Meteos Online till datorer, båda spel som tyvärr inte går att spela längre. Inför det här 3 spelet en liten men förödande ändring i hur Meteos spelas. I Vanilj-Meteos kan du bara flytta block upp och ner, men här kan du också göra det i sidleds. Och tyvärr innebär den extra dimensionen att spelet dels blir lite för enkelt, men dels också farligt nära att bli en klumpig puzzle-kopia. Det ligger förvånansvärt mycket balans i att bara kunna flytta block vertikalt,
Och med tanke på spelets natur med gravitation känns det nog lite mer naturligt och är nog lite mer logiskt. Att DSen hålls i sidled i DC-spelet är dock en liten förbättring. Originalets block kan det kännas lite för små emellanåt. Serien fick en sista chans med Meteor Wars till Xbox 360 som är ett tvåeggat svärd. Återigen flyttas block enbart upp och ner, spelet har ett online-läge, den kraftigare hårdvaran stärker visuella och den dynamiska musiken är nu ännu bättre. Haken är att spelet spelas med en vanlig handkontroll men det är så tydligt i designen för pekskärmar. Det här gör spelet, trots förbättringarna på alla andra fronter, ändå känns klumpigt och för svårt på grund av kontrollschemat. Det är synd att det första Meteor-spelet fortfarande är det mest definitiva i serien, trots allt senare spel försökt göra. Det kan ha att göra med Sakurai igen. Han var bara inblandad i det första spelet och kände sig sedan illa tvungen att kila tillbaka till Nintendo för att utveckla Super Smash Bros. Brawl. Kanske att nästkommande spel hade garanterat rätt av honom, det tror jag säkert. Nu gjorde han också Meteor för att han var trött på uppföljare, så det är ju ändå väldigt passande att han bara gjorde ett spel och lämnade det där. Jag vill inte sluta hoppas på att vi ändå får ett nytt Meteor som inte slarvar bort sin potential. Men det är 10 år sedan Meteor Wars. Det känns tvivelaktigt att vi någonsin hör om det här igen. Medan vi väntar oss förgäves. För att hålla tillbaka på det fortfarande fantastiska originalet och inte glömma gravitationen.